I den här uppgiften så har jag en tallinje och där finns det sex stycken punkter, A till F som är markerad. Och så Sen har jag att varje tal nedan motsvaras av en markerad punkt på tallinjen. Och jag ska para ihop vart och ett av talen med en punkt på tallinjen genom att skriva rätt bokstav A till F vid i de här rutorna. Då. Och jag börjar med den här längst till vänster. Därför jag ser att jag har upphöjt till 0. Och allting upphöjt till 0 är lika med 1. Det kan vara 0,3 upphöjt till 0 som är 1. Vi har 1000 upphöjt till 0. Det är 1. Allting upphöjt till 0 är 1. Så då tittar jag, vilken bokstav eller vilken punkt har jag vid ettan? och Det är punkten C. Så då skriver jag ett C här. Sedan så kryssar jag över bokstaven C. För jag hoppas att eh, de här bokstäverna eller de här punkterna bara eh, uppkom, eller uppträder en gång. Så då kanske jag har någon hjälp om jag kör fast här någonstans på slutet. Sen har vi roten ur 5 här. Roten ur fem. Ja, det kan jag inte i huvudet. Men jag vet att roten ur fyra, det är lika med två. När jag tar roten ur ett tal så hittar jag ju det tal som multiplicerat med sig själv blir det här talet jag tagit roten på. Och två multiplicerat med två, det är lika med fyra. Så roten ur fyra är två. Sen vet jag också att roten ur nio det är lika med 3. Eftersom 3 gånger 3 det är 9. Och sen kan vi också ta nästa heltal som är 4 där. 4 gånger 4 det är 16. Så roten ur 16 är lika med 4. Nu kanske ni undrar varför jag gör det här. Men jag kommer att ta nytta av det här borta. Men talet är roten ur 5 här. Det ligger ju väldigt nära roten ur 4. Det är ju nästa heltal som man tar roten ur. Så roten ur 5 ligger där då. Så eftersom att jag vet att roten ur 4 är 2 och jag vet att roten ur 9 är 3 så måste svaret här på roten ur 5 vara ett tal som är större än 2 men mindre än 3. Och utan att kunna räkna ut det här då så tittar jag på tallinjen och så ser jag. Finns det en punkt som ligger mellan tvåan och trean? Ja, och jag har tur. Det finns bara en punkt. Så jag behöver inte välja och försöka uppskatta närmare. utan Det räcker att se att punkten D kommer att motsvara den här roten ur 5. Så där har vi D. Sen har vi 2 upphöjt till minus 1. 2 upphöjt till minus 1 kan jag skriva på följande sätt som 1 delat med 2. Skulle det ha stått 7 eh, upphöjt till minus 1 så kan jag skriva det som 1 delat med 7. Jag ska sudda ut den här, hör inte till uppgiften. Men allting upphöjt till minus 1 kan jag alltså skriva som 1 delat med det är talet talet som finns som bas här. Och en halv det är lika med 0,5. Och 0,5 det är detsamma samma som bokstaven B. Så där ska det stå bokstaven B. Sen i nästa då har vi 10 upphöjt till en halv. Och 10 upphöjt till en halv. Det är detsamma samma som roten ur 10. Allting upphöjt till en halv är detsamma som roten ur det här talet. Då. Och roten ur 10, då gör jag på samma sätt. Då vet jag ju då att roten ur 9 är 3. Så här har jag roten 10. Det är ju nästföljande heltal som jag tar roten på. Så resultatet här det måste ju vara ett tal som är större än 3. Men eftersom att jag vet att roten ur 16 är 4 så vet jag att det här svaret är mindre än 4. Så tittar jag, finns det en punkt som är större än 3 men mindre än 4? Ja, den har jag här. Det är punkten E. Så då skriver jag ett E här. Så. Och så sen så stryker jag över den. Och nu har jag slarvat lite grann. Punkten B hade jag också strukit över. Och punkten D hade jag också strukit över. Så jag har nu kvar punkten A och punkten F. Och 2,1 i kvadrat. Vad är det då? Jo, 2,1 i kvadrat. Det är detsamma som 2,1 gånger 2,1. Ehm, hur stort är det här? Ja, Jag behöver inte räkna ut hur mycket det här är. För jag vet att 2 gånger 2 det är lika med 4. Och Har jag 2,1 gånger 2,1 så är det ju ett tal som är större än 2 som jag multiplicerar med ett tal som är större än 2. Och Då måste den här produkten, alltså resultatet när jag tar gånger här, det måste bli mer än 4. Alltså det här är lika med ett tal större än 4. Och Eftersom att jag bara hade talet A och talet F kvar så blir det här blir sökandet väldigt enkelt. Det måste vara punkten F här. Som motsvaras av 2,1 i kvadrat. Så där ska det stå bokstaven F. Så, då var vi klara med den uppgiften.